Ja, lite för nämnt ifrån. Va? Det spred han sig. Han låg han. Nej, ända fram. Hämta pinne. Var är pinne? Hämta pinne. Ända fram. Nej, hämta pinne. Ända fram. Jag är lätt att bryta med det. Skita! Det är jag bra att bryta det. Varsågod. Jag tar sig förbi det ena eller annat utanför. Ja, det är bra. Det var slutet. Det är inte så många gånger kvar efter apporteringen.